Emelie Fredriksson, Sportbladet. Idag är det upptaktsträff för STHL. Dina tankar med säsongen som börjar alldeles strax? Att den känns väldigt spännande, väldigt öppen. En kul nykomling med Göteborg som kommer för det svårt. Men ändå kul att få in ett lag från västkusten. Och man kan konstatera att många tror på Linköping i år. Luleå är inte lika favorittippat som tidigare. Så det känns som en spännande säsong som är på väg att starta här nu snart. Hur kommer det sig att favoritskapet inte landar hos Luleå det här året? Det känns som att just Linköping har något väldigt spännande på gång. Ny tränare i Madeleine Östling. De hade ju en liten tränarcirkus i fjol. De har fått in en jättestabil tränare, några kul nyförvärv. Och känns som att de är lite revanschsugna. Även om Luleå också är det. Men så har de haft några tunga tapp i Eliasson och Petersson och Slättback och sådär. Så att det blir lite upp till bevis för Luleå i år igen då. Det är ett speciellt år med tanke på att OS väntar i vinter. Kommer det ställa till med några problem för lagen kanske? Ja, men det blir lite mer tryck på att de har en bred trupp. Det blir ett lite komprimerat spelschema, så att det kommer vara viktigt att spelarna håller sig skadefria och att ledarstavarna har planerat väl helt enkelt. Kan det vara en nackdel att ha för många landslagsspelare i truppen? Ja, i alla fall är det ju ingen fördel i år, om man säger så. Kontinuiteten kanske blir lite sämre då. Bland annat några finländska spelare som kommer vara borta och sådär. Så att det kan vara en fördel att inte ha allt för många i alla fall. Vi pratade om att Linköping och Luleå har fått många röster här på upptaktsträffen om vilka som ska ta hem pokalen. Finns det några andra lag som kommer fightas i toppen? Djurgården som tog guld förra året kommer ju vara med i toppen i år igen, tror jag. HV71 kanske får det lite tuffare, men jag tror ändå de kommer vara där uppe. Sen tror jag att Modo är en liten uppstickare. Känns som de har något spännande på gång. Kan absolut vara med i toppen i år. Ja. Hur stora är chansen att AIK blir bäst i stan? Jag skulle säga att de inte är så stora. Jag har läst några som har tippat STHL redan nu och som har dem ganska långt ner. Och jag skulle väl säga att jag ändå tror att de kommer hamna på en plats som i fjol när det blev en femte plats. Jag har tippat dem femma, sexa någonstans där. Så jag tror att de kommer hamna där ungefär. Vad har du att säga om laget i stort sett? Jag har kommit. Ja, men det är ju ett lag som ser ungefär exakt likadant ut som i fjol. Och det är positivt att man får jobba vidare på samma spelare. Så jag tror att AIK har en väldigt kort startsträcka jämfört med flera andra lag som har haft många spelarskiften. Sådär. Så att, de kommer nog starta säsongen väldigt bra, tror jag. Säsongen inleds ju nu på lördag. Hemmapremiär för AIKs del mot Brynäs. Vad tror du om den matchen? Jag tror att AIK kommer vinna den, just för att Brynäs är ett sånt lag som har haft väldigt många förändringar i laget. Ny tränare, många spelare som har lämnat, många spelare in. Så att jag tror på en AIK-seger i premiären.